Så jag vill hälsa välkommen Aki Gofrid från GMO Free Regions. Välkommen! Tack Eli, tack allihopa. Jag är här och det var Greenpeace frivilliggrupp här i Malmö frågade mig om jag kan prata om GMO lite här idag. Och jag har jobbat för Greenpeace länge för att kämpa emot GMO. Och just nu jobbar jag för en nätverk att skapa GMO-fri område i hela världen. Och vårt arbete går framåt hela tiden. Och i Tyskland, GMO-fri kommuner har vuxit jättemycket och de flesta landskapet är GMO-fri i Tyskland. Men samtidigt tyska kemijätten Bayer har köpt Monsanto häromdagen och vi vet inte vad kommer att hända där. Men samtidigt, ni vet att i Berlin, de har ju jättemycket demonstration idag också samtidigt. Och när jag är där, jag känner mig att det är många människor som samarbetar. Så som idag, att samarbeta olika grupper är jätteviktigt och effektivt. Och jag har engagerat mig om GMO-fråga sedan 20 år tillbaka. Och jag har sett många förändringar hos konsumenter och jordbrukare. Och det är därför att vi samarbetade och informerade varandra utanför kanske så mycket politikers inflytande. Men vi har fått jättebra situation omkring den. Det är många grupper i Amerika, hela Amerika har blivit mycket aktiva att kräva GMO-märkning i Amerika. Men det är regeringen och stora industri eller kemijätten som till exempel Monsanto har jobbat jättemycket att stoppa den typ av märkning i Amerika. Så de kämpar men det kommer alltid den här hinder från industri. Men de ger inte upp. Så det har kommit jättemycket GMO-fri märkta produkter. Så det är inte obligatoriskt där men ändå människors röst har kommit igång och industri som behöver konsumenters pengar att överleva kom och samarbetade mycket med. Så det är den situationen i marknaden i Amerika också att många konsumenter väljer icke-GMO och även ekologisk för att det är säkraste. Men efter den här avtalet, frihandelsavtalet, om det kommer igång, allt den här vi har skapat kommer att förloras. Och i EU vi använder mycket försiktighetsprincipen när det gäller matsäkerhet och miljöskydd och allt. Men det finns inte i Amerika. Så därför det är så viktigt att vi agerar och gör någonting. Och jag vet att från min personliga erfarenheten att även jag som en liten japan kan göra ganska mycket. Så jag tror på människor och jag tror på naturen och särskilt jorden. Jag älskar jorden så jag vill vara en del av jord som är bra för framtiden också och kommande generation kan också njuta av fin mat och luft och vatten. Så därför jag vill säga stopp och nej till frihandelsavtal. Och jag har kollat hemsidan med olika Greenpeace och Jordens vänner och stoppa TTIP hemsidan och det finns många små saker också och stora saker ni kan göra, välja och göra.
Och det finns fortfarande sådana namninsamling också ni kan skriva på. Så jag uppmuntrar er att äta gott och fortsättning och njuta av naturen. Och säga och göra någonting att stoppa den här frihandelsavtal. Tack så mycket.